Vad gör du? Skräpe, du får hjälpa till om du vill. Var är vi? Han är så full så jag vet inte var han är. Fick du dina 15 minutes of fame idag, va? Nej. Jag är så svanigt jävla läst på sig om den jävla radiohelveten. Alltså, de vet inte vad kvalitet är för nu. Skitigt det här. Alltså, ska vi sätta på tv istället? Jag tror fan. Alltså, grejen är den, ju mer jag sopar, desto skitigare det blir. Alltså, här är ingen logik eller nu. Och så står du bara och svajnar dig och håller på. Alltså, Steffi, kan du inte hjälpa till att lägga bort den där skiten istället? Alltså, sjuk hjärna. Jag ska uppskatta din hjärna.